Tjena! Det är Hampus här igen och välkomna till The Prisoner of Ravenna Part 3. Jag är i det här pissonumet nu. Och ja, jag vet inte vad de här röda blocken är till för någonting, men de verkar inte ha någon betydelse. Jag har nyss fått den här diamondblocket här ju, så okej, vi måste på något sätt diamondblocket är ju rätt nu liksom. Fast jag kanske måste få bort den där. Jag måste nog få bort den där redstone-grejen, tror jag. Jo, jag tror det. Ska jag testa det? Vi ska testa det. Om vi drar in den... Nej, nu är den fel. Vi får nog göra så här. Så. Nej, inte alls. Men gud vad jobbigt. Måste jag trycka på den? Sen hoppa hit och trycka på den. Den där. Okej, ja, men det är inte så svårt. Det är bara... Ja, fel. Men det är inte den. Den är det. Ska hoppa från den och den här. Va? Det är ju omöjligt. Hur i hela helvete? Nej, men... Alltså, va? Du måste vänta. Ska den vara? Ska den vara? Varför? Vad har jag gjort nu? Men du... Nej! Alltså, nej... Vad ska jag göra? Hörrni, jag pallar inte. Alltså, hörrni, förlåt mig för att jag gör det här, men jag ska bara återställa det som det var. Hade ni suttit i min plats så hade ni också typ fuskat eller någonting, jag vet det. Alltså det här är väldigt tidsförödande, förkrävande. Okej, vi gör så här. Vi ställer tillbaka till ett ställe där den var förut då. Den ska inte vara där. Vi kunde ju bara gjort det här först egentligen. Men... Ja. Den ska vara där. Nähä. Där, så. Okej. Jag tror det var så det var. Den ska vara där inne förresten. Där, så. Nu så måste det vara diamond block. För jag gillar diamond block. Ni vet att jag gillar diamond block. Jag vill ha diamond block. Nej men så. Förlåt. Okej. Nu gör vi tillbaka det. Jag har nog det här uppe faktiskt. Vänta. Så. Nu. Så. Kan vi ta bort den här kanske? Den. Så. Okej. Okej, vi måste få bort den här då på något sätt. What? Så. Nu är den där. Om vi trycker på den nu. Och sen hoppar jag över hit och trycker på den där. Helt utan svårigheter. Så, nu ska vi se vad den är. Nu är den där på. Okej. Jag kör afraid of the ösk. Okay. What? Hur kan det vara så? Den borde liksom åka tillbaka. Men bara stanna där. That's one way to do it. Okay, vi sätter igång de här igen då. Okej. Okay. Om vi ställer den. Vi måste hinna trycka på den här knappen. Nej. Det är alldeles så långt där mellan. Jag kommer... Aldrig hinna det där. Du måste skämta. Hur? What? Sesampulver. Nej men. What the fuck? Men, what? Hade jag en sån? Varför hade jag en sån på mig? Nej men ta bort. Ja men skämta. Ta bort. Nej, jag hinner inte. Jag måste... Shit, alltså. Jäklar. Men hur? Finns det inget annat sätt att göra det på? Nu så. Nu hann jag. Okej, nu är den där. Då måste vi på något sätt... Ja, då kan vi bara ta båda de här två. Så ju. Nej!
Nu satte jag ju diamantblocket där. Alltså snälla, du måste skämt. Det här är ju så... Det finns så många sätt att bygga den här banan på. Så man... man sprängs. Nej! Sätter vi en sån där. Pallar inte ändra det. Jag tar dig. Jag tar dig. Men de skulle ta bort dem där. Så. Så. Okej. Nu är det här strategiskt och bra. Okej. Var den? Sen måste vi ju göra den här. Okej. Sen måste vi göra den här. Men var ska den röda vara någonstans? Vad ska den röda vara någonstans, du? Men det jag inte fattar. Det är hur kan... Nej, alltså hörni. Jag vet inte om jag vill lägga mer tid på den här, alltså. Hörni, alltså... Alltså jag förstår om ni blir sura, för ni vill gärna se vad det här är. Men okej, för det första. Hur kan man koda mappen så att den känner av om det är en till exempel, om det är en till exempel blue, en blå här. Eller om det är en green här. För de är liksom block som block liksom. Man kan inte koda det så att det finns olika sensorer för olika block. För det andra så är det här liksom, det är en YouTube-serie. Och liksom även om jag är klara så kommer det säkert ta typ 5 avsnitt. Så jag vet inte vad jag ska göra alltså. Nej hörni, alltså förlåt hörni. Jag orkar bara inte. Det... Jag förstår om det känns frustrerande, men... Nu gör vi det här. För min skull. Nej men... Oh my god! Freedom. Vad är det här? What? What is this? Vad är det här? Can't be moved. Okej. Created by water coming in contact with lava. What? Okej. Det är något research lab på Obsidian eller? Alarm off. Det var ett alarm. Inte säkert att veta. Blash registered. Yeah. Nej. ska jag in hit eller hit? Oh my god. Creates portals. Ska jag gå in i dem eller? Jag vet inte. Vi går in hit. Se vart den leder mig. Nu kanske jag kommer till de där världarna där det står en bok i de här extra världarna. What is this? Shooter, Sandworld. Sahara, Waterworld. Vilken ska jag gå till först tycker ni? Vad är det här för ställe? Oh my god. It's minecart. Oj, shit. Nej, kom tillbaka. Oj, shit. Jag går. jag går hit först, tror jag. Det verkar roligast här. För här var det här som var övergivet, eller? Tror det. Skit i det. Skit i det. Jag tror det här var sandvärlden i alla fall. Jag kan gå hit. Alltså, ja. Oh my god, where am I? Det här är alltså sandvärlden. Ett hus. Med ingen människa i. Men en fin spis i alla fall. Vad ska man ha slimebollarna till? Jag vill inte använda dem. Men jag hade gärna använt dem. De var jättemycket till hjälp egentligen, men... jag vet inte vad jag håller på med. Vad är det här för random hus? Hello. There's no one inside. Oh my god. Här finns lite kistor, men ingenting i såklart. Nej. Som är onödigt att gå upp i hela huset bara för det. But I guess that's how the game works. Game it works.
pallar inte gå igenom varenda hus. Men jag antar, det finns ingenting i husen. Det borde inte göra. Det är ingen som pallar gå igenom alla de husen. Oh my god. Welcome to Sagittar. Här skulle jag bara kunna typ gå härifrån typ. Men det vill jag inte. Jag vill göra det man ska. Det var väl på pis som man skulle köra va? Tror det. Jag vet inte. Ingenting här eller? Nej. Okej. Det var en dubbelsäng. Familjefest. Nej men. Oj, en arena. Tempel. Residential. Residential. Market. Vi går till templet. Jag vill se templet som det står om i boken. Ja, nu pyramid, det är inget tempel. Det är skillnad på tempel och pyramid, min vän. Fast pyramid är ju tempel. Här gick det inte att komma in. Jag ska inte gå dit. Gå till market först då. Kan man kanske kan köpa en knapp, eller vad tror ni? Om jag har riktigt tur, kanske man kan det. Okej, okay, det var market va? Jag tror det här var market. Kan det här vara market? Kan... Men skämtar du eller? Ja, men skämtar du? Ja, men det är för att de är block över dem. Som jag är. Oh shit! Oh my god. Det var nära ögat. Okej, okay, testa upp här. Men ingenting här heller, naturligtvis. Shit, det här är ju skitsvar på en lavan. Här då? Vad är det här? Får man ta ut av de här eller? Inte vet jag. Inte vet jag. Det var bara en knapp. Finns det ingen knapp? Men vilket värdelöst market. Finns ju ingenting här. Antar att det inte är någonting här uppe så. Nej. Vi fortsätter väl utforska stan då, antar jag. Fast i något annat ställe. Här kanske. Residential lite där. Eller alltså det var... Jag vet inte vad det heter på engelska, men det är en... heter någonting. Du vill om det är någonting förmodligen. Inte vet jag. Där! Tänka sig! Att det fanns en knapp i alla fall. Jag trodde det skulle vara typ att jag skulle eller fastna här. Men det gjorde jag inte. Vad är templet nu då? Där uppe. Vad bra du. Vad jättebra du. Man springer så jäkla fort och tappar det här spelet. En knapp ut men det är bra. Oh my god. En tron till någon kejsare. Vad är det här nu då? Okej. Jag måste alltså hoppa på den här. Jag gissar bara att jag ska hoppa på den här. Nej, shit, jag måste sprinta med. Gud vad jobbigt. Men skämtar du? Är det så himla svårt? Nej men gud, shit, det här är skitkonstigt. Man bara springer nu. Jag måste tycka tidigare, tror jag. Men du, serp! Nej men gud! Det måste gå alltså, det måste gå. Shit, jag måste hoppa senare. Det här är skitsvårt, vänta. Nej, shit! Det är lite parkour-action här. Nej men, känns som det. Nej men gud! Vad händer? Varför är jag så dålig för? Men... Du kan inte lura mig, pojk. Jag kommer längre nu än jag har gjort förut. Så det är bra. Oh my god, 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 jag gjorde det. Det är så bra. Oh shit. Okej. Okay. Oh. Vad är det här? Sänga? Jag tyckte det var sänga bara. Kom in och se sänga. Alla olika färger. Men det är bra. Nu sätter vi på det här riktiga textpacket igen. Jag tyckte det var skönt. Det är en sån här tempelkänsla tycker jag. Ändå. Eller kanske inte. Men mer cartoonish känsla. Jaha. Ska jag hoppa på de här? Eller jag fattar inte det. Vadå? Är det någon speciell kod eller? Aha, vänta. Blå, lila, röd, grön. Blå, lila, röd,
Gud. Oj, shit, jäklar, vad fort. Blå. Lila. Röd. Grön. Fel. Blå. Lila. Röd. Grön. Oh, yes. Ha, ha, ha. You can't fool me, bitch. Som det är någonting. Wait. Wait. Oh my god. Ska jag slakta fåren eller? Nej, men... Okej, okay, vad är... Ska jag le... Ah, vänta, jag ska leda fåret. Okej, okay, vänta. Men det är ju inte... Men vadå, det går ju inte. Det, han är ju blockad. Hur ska... Men hur ska jag kunna le... Vänta. Aha, så. Kom nu, lilla för, följ mig. Jag är den här, jag ska döda dig. Nej, förlåt, jag ska inte döda dig. Jag ska bara slakta. Men kom hit! Knappa nu hitåt, lilla vän. Sluta nu. Följ din mästare. Följ... Nu går vi hit. Hit! Nej, hit! Wheat, hit. Hit, wheat. Kom hit, wheat. Skyll skiten. Men du... Har han fastnat eller vad? Han ska inte behöva bugga så här. Kom nu. Jag har ju mat åt dig. Hur går vi? Nej, men seriöst. Hehehe, titta vad jag har, lille vän. Åh, vad gott, åh, vad gott. Det är mat ju. Mat. Varför är det så här? Ska den bugga så här? Jag fattar inte. Kom igen. Men skämtar du eller? Kom då, fåret. Kom då. Alltså, va? Varför funkar det inte? Det har varit så här förut. Jag försöker locka djur, men... Just det här läget är väldigt dumt att det inte funkar. Testar jag så här. Och nu. Nu kommer han som en jäkla fart. Men här in. Här in. Här in. Här in heter du inte. Nej, jag skulle inte ta bort den, men... Testar jag så här igen. Det verkar funka om man typ går in och... Eller går ut och in igen. Jäklar, kom så jäkla fart. Man... Här! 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 Så, nu, nästa knapp. Nästa knapp. Följ mig, följ mig, följ mig, följ mig, följ mig. Bra, bra, bra. Bra. Så! Så! Nu! Okej! Okay. Okej! Okay. Varför är jag så upphetsad för? Jag vet inte. Men jag känner för det. Here slice your greatest king. Okej. Okay. En grav gjort utav vägg. Coal! Vad kan man använda det till? Okej. Okay. Ska jag upp här eller? Ska jag inte upp här? Eller ska jag upp här? Ska jag nog förmodligen inte upp dit. kan jag fasta till på den här sidan, inte vet jag. Nej. Då går ner. För jag vet... Okej, okay, shit. Ow, shit. Ow, shit. Vad ska jag med kolet till då? Kan jag grilla köttet jag hittade? Nej, men inte grilla köttet, men jag kan ju... Vad ska jag med kolet till? Det verkar inte som att det är... Det finns inte så mycket mer i den här staden att hämta. Men jag kan... Jag kan gå tillbaka... Inte hit, ju. Va? Hit. Finns det ingen ugn eller någonting? Ja. Jag tror att jag ska spara kolet. För det är säkert någonting i nästa värld. Någonting som jag måste behålla den för. Det är säkert det. Men jag får avsluta det i den här vilket fall. Tack för att ni tittade. Glöm inte att gilla videon. Skriv en kommentar. Så ska jag sen åka tillbaka till Nether. För att sedan åka till vattenvärlden. Så. Hej då.